Den nya gymnasielagen infördes av regeringen med stöd av Centerpartiet och Vänsterpartiet och innebär att unga asylsökande som nekats uppehållstillstånd kan få en ny chans genom studier. Men den nya gymnasielagen underkänns nu även av Migrationsdomstolen i Stockholm. Bara en vecka efter att Migrationsverket i Malmö meddelat att lagen inte går att tillämpa. Ja, den nya så kallade gymnasielagen som ger uppskattningsvis 9 000 ensamkommande afghaner rätt att stanna i Sverige. Ja, den trädde i kraft den 1 juli i år och underkändes alltså bara 6 dagar senare av Migrationsverket i Malmö. Och nu alltså idag här under fredagen så har även Migrationsdomstolen i Stockholm nu meddelat att de avslår en ansökan om uppehållstillstånd med stöd av den nya lagen. Och även de anser att de slopade identitetskraven i lagen gör att det inte går att tillämpa den här nya lagen i praktiken.